Hejsan, välkommen till Snärjebäcken. Här har vi ett stort projekt med att lägga ut, förbättra för öringen här i bäcken helt enkelt. Och det är Sportfiskarna, Hushållningssällskapet, Kalmar kommun och Kalmar Sportfiskeklubb som tillsammans bidrar till att det ska bli bättre för öringen här. Och om vi tittar ut i bäcken här nu så är det en plats som vi har jobbat med och här är det stora stenar som vi har fått ut i bäcken som kommer hjälpa till att vara uppväxtområden för öringen som kommer på hösten och leker. Och sen kläcks de kanske i januari, februari och ynglen har någonstans att vara. Det är en sträcka som är ganska rensad och inte har haft så mycket bra biotop för öringen så att säga. Så nu har det blivit mycket bättre här. Ja, här har vi då lagt ut en lekplats, en lekbädd för öringen. Öringen är ju en vandrande fiskart som går upp i de här strömmande partierna och gräver ner sin rom då i det här materialet som vi har lagt ut. Rundat lekrus, 2-8 cm stort. Och det lägger man då på strömsatta nackar. Grunda partier så man får en god genomströmning över grusmaterialet.